Ja, då hade jag haft två spelningar här på ett av bonerna, så att det... Och imorgon är det fredag igen. När det börjar mörkna. Redan nu klockan var liksom... Sådär då, så att det... Oj, det var 16.07 där, lite... Mörkna till lite så. Så att... Jag ska ta... Ta en liten tur och sen... Det är en korta tuba och så ska jag få in på Ica lite, tänkte jag då. Det var kul att få in det lite. Lite snabbt på. Ja, men så ska jag ta. Jag ska starta här nu och ska se. Ja, nu syns väl den här mätaren lite bättre kanske. Han ligger väl till med något sånt. Jag tror den visar lite fel där, för det är plusgrad ute i alla fall. Så att jag tror den är en 2 plusgrad kanske. Ja, jag ska ta start och det passade på att vara förbi apoteket innan då när jag får hit, så att det var gjort. Så att jag ska bara ta lite tur, så ska jag sen småningom få hem sådär. Hej! Ja, då blev det kvällen här, det känns då i alla fall. Klockan är inte så sent ännu. Det är så... Oh, han är slappt den här typiskt. Kolla vad klockan visar där. 17.34. Så att... Så nu ska jag väl ta inför kvällen, det är i alla fall uppehåll och så. Det, så att... Men det är lite... Jag känner lite den här lilla runnat och så känner det var lite svalt om fingrarna och sådär. Så att, det är inte, jag tror det ligger runt någon plusgrad bara eller så kanske. Så att, om det skulle hålla i sig med plusgrad ett gäng dagar framöver här, så att sen så skulle det bli lite minus och sådär. Jag hoppas på att det blir någon halka bara. Ja, men det är skönt med dubbdäck nu i alla fall, så att det blir om att få ta lite försiktigt. Men så att det var bara fick passa på att vara in på Ica lite grann och sådär, så att runda med några sådana här klubbor där då, sådana kyckelklubbor. Så att jag ska väl in sen och kanske göra lite kaffe sen och sådär. Men ha det bästa allihopa, så ska se, jag har några andra klipp som jag ska lägga ut och bara filma. Det går, det var i kapellet där då, när var vi trampoilen där då, i Oelamoniet. Ska säga så att jag berättar lite grann, jag visar, filmar det lite grann i närbild också då, så att jag så lägger då ut de materialerna efter den här, tänkte jag då, så att det är de som tycker det är kul att se sådana gamla fina, sådana gamla fint H-Elamonium då liksom, så kan vi passa på att kolla på den då ju, så att det är lite speciellt med sådana gamla trampor, man får trampa där liksom då, så att de är lite speciella. Jag berättade väl lite olika saker där då, så att ja, men nu ska jag ta för vidare, så att ha det bästa allihopa och vad är de möter på själva. Hej!
Ja, då ska jag ta, det här är då ett Oriel Harmonium susarna. Trampo i Harmonium, man trampar liksom på dem där nere. Så jag öppnar mig så här. Jag började faktiskt på sådana som var, sen jag var väldigt ung. Sen alltså, jag tycker de är väldigt, jag har haft två stycken sådana här förut. Inte exakt sådana här modell, men en liten brun och en stor svart. Så det har jag haft förut. Jag började med stora svart och sen en brun. Så att jag ska testa spela någonting här för att se vad det blir. Så jag väljer en ristan något, så jag vet inte. Den där kopplar basen, den här diskant, kanske får se vad det blir. Så jag tar åttorna där och fyrorna. Och tar åttorna här kanske då så. Kanske där kanske. Och får räcka med den kanske får se. Prova så här för att se med de här ristanorna. Det är olika ljud man kan få sådär. Så okej, ska vi se vad det blir. Det gäller trampan. Väldigt speciell klang. 23.52 står det här. Jag har något scenen. Jag ska spela för låten också. Prova den här. Jag ska se. Ska man köra allihopa så här då säger vi. Så sen är det väldigt skant upp i botten. Toppen alltså då. Om man basen är så. Det är skant upp så. Då säljer jag upp dem då. Så att jag tror ska se. Man ska bara spela lite. Man köper dem tre. Så det gör det här ändå. Ser klart ut. Nu kör jag lite improviserat här. Det är lite jobbigt just att trampa där. Bara att trampa så här liksom. Oh, hey. Så att jag vet sådär. Olika gynna. Så att ja, men det var den här. Så nästan så inga märken också. Så då. Jag måste se. Nu syns det ju lite. Jag kan göra så här kanske då. Så det kanske nu syns bättre då. Det är sådana. Här åt det här olika. Sen här så heter den sådär Höstlim. Höstlim och Almqvist. Arvika. Och Göteborg. Och sen är det då de här olika. Hissa någon här. Sen här borta sådana märken också. Där är de där märken också. Så. Det står lite där borta.
Yes, det har ju fixat. Ja, men det är väldigt speciellt att sitta på. Det är olika. Ni kan ju pausa videon som sagt var när jag... Men sen ska ni läsa. Jag gillar sådana. Så det är så fint trä också på... Man ser så här liksom... Yamaha E45 som är hemma, en modell som kom 82 då. Den har mycket trä liksom i panelen så här på sidorna och hela vägen upp överallt har jag trä på den och så. Så att det är väldigt styggt så här liksom, träslaget så där. Sen är det 2,5 oktaver så här med 25 pedaler. Det är en väldigt speciell modell. Så att då är väldigt styggt dotstativ också i trä så där. Ja, den kommer jag till så småningom. Sen bara jag, man kan se om man kan hitta någon bild på den så kanske jag kan lägga in den här så. Om man ser hur den ser ut här, för jag... Att, men det finns på en YouTube att lyssna på det andra spel och sådär. Men jag hoppas att jag ska få fram det så småningom. Även om man som FS70 och... Jag hade upp väskan som låg på golvet där. Så att, ja men det ska vi se. Ha det bäst allihopa, ha det bra, vad är det med? Hej!